Hej och välkommen till Veapors Garage. Idag ska vi montera lite extra ljus och vi ska sätta dem innanför grillen på den här V90. Och därför behöver vi då ett mindre extra ljus som de här 7-tummarna. Den vanliga storleken är ju 9 tum. Så de här är lite mindre då, men det är ju perfekt så att vi får plats med dem innanför grillen. Så vi ska få plats med 4 stycken 7-tummare och jag tänkte försöka montera dem med ett vanligt extra ljusfäste för att göra så lite åverkan på krockbalken som möjligt. Men till att börja med ska vi av med stötfångaren. Så för att få bort stötfångaren så måste vi ta bort hjulen för vi måste komma åt alla skruvar här inne i hjulhuset. Ska vi ta bort torksen då som håller den här. Det ska även sitta 2 clips i toppen här, men de verkar saknas på den här sidan. Och på den här sidan sitter ju klipsen, så det är 2 sådana här clips då. Du trycker in pressar in mitten och sen går de att ta lös. Men vi börjar med torksen i alla fall, det är torx 25. Det sitter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken bara. Och så även en 10 plastnötter här uppe. Då kan vi vika bort den här. Så ska vi lossa på spolslangen här uppe. Så trycker upp det här gråa höljet samtidigt som du drar i slangen. Den sitter lite grann. Man får dra ut den tills det knäpper till. Sådär. Och då släpper låsningen. Så kontaktstycke här nere då, som vi ska dela på. Sådär. Så 2 stycken 8 mm uppe här. Man måste lossa på. Så där tror jag att vi är klara här, så kan vi göra likadant på andra sidan. Ska vi ta bort lite mer torx här under, jag tror det är 6 stycken. Också torx 25. Så där är vi klara nere, då ska vi ta och lossa det som är i motorutrymmet. Då kan vi börja lossa på klipsen här då. Det är samma princip som de i hjulhuset. Trycker ner i mitten och så dra upp den. Jag får lossa alla som sitter här i fronten. Och har du motorvärmaruttag så är det bra att ta bort den också. Och så en till torx i varsin ände mot hjulhuset. Så då kan vi lyfta bort stötfångaren. Den sitter ju på skjuten liksom med sina hakar här. Man får lyfta lite grann. Så där, då ska vi ta bort den här gardinen då för att komma åt och kunna sätta extra ljusen på balken här bakom. Vad jag har läst mig till så ska det inte göra någonting att ta bort den. Man får inga felkoder eller så. Men samtidigt är ju ett ingrepp på bilen. Den sitter ju här förmodligen av en orsak. Om det är för att värma upp bilen fortare eller någonting sånt där. Så man får tänka på det om man tar bort den här, att den har ju någon slags funktion. Och nu kommer ju extra ljusen sitta här, så den kommer ju skydda själva kylaren som sitter bakom. Vi börjar med att ta bort de här och den sitter på Torx 30. Och så har vi en låsning här då som håller i den här. Jag försöker pressa upp den och dra samtidigt. Dra inte i den där. Så. Och så kontaktstycke här då till elmotorn där. Du släpper på den. Trycker på spärren och trycker ut
kontaktstycket. Så här har vi ett vanligt extrahusfäste då för 9 tums extrahus. Och min tanke var ju att de skulle hamna lite längre isär, speciellt i mitten, för där har du ju emblemet. Men då kom inte extrahuset på plats på de yttersta. Får köra på ett för 7 tums. Kommer bli kanon tror jag. Den sitter så där. Bultarna är lite för långa på extrahusen så jag kommer behöva korta dem för att få ner fästet så långt som möjligt. Annars kommer, jag testar haft ett extrahus på här och då är bulten lite för lång. Då tar den i toppen. Så vi behöver korta bultarna typ 1,5 centimeter. För att vi ska få plats med extrahusen då. Så att vi behöver ha fästet bak och fram. Och montera sådär. Så vi böjer det här lite. Så. Vi börjar med att kapa bulten här till extrahuset. Så att vi kan montera på dem på fäste och sedan montera på fäste här då. Ska vi ta och packa upp extrahuset så vi kan kapa av bultarna lite grann. Så där då ska vi ta och kapa bulten här då. Och jag är mätt ut att jag behöver ta bort ungefär en centimeter. Och då får jag fortfarande plats med mötter och bricka här då. Så vi tar bort 1 centimeter här då med rondellen. Sådär. Då ska vi montera de här på fästet här då. Och nu måste jag ju tänka så att jag sätter det rätt. För de här ska ju sitta bak och fram. Och de här är ju bra för de har ju en låsning här uppe redan. Så att jag behöver inte hålla emot med någonting här uppe. Men jag tänker ändå stoppa ner en nyckel där. Så att den inte hoppar upp hela tiden, vilket är störande. Nu ska vi först ta den här lilla kudden. Bricka. Mätter. Där, hålla upp dem lite. Och så dra fast det sista då på. Så de sitter så långt inåt som möjligt blir det. Sådär. Då kan vi gå över till bilen. Sådär, då ska vi se. Här blir det hur bra som helst. Du bara drar fast den här då. Se till så att det hamnar i mitten här. Så. Och så tänker jag använda mig av de här självborrande 8 mm. Alltså med bara det här så känns det som att de skulle sitta. Men vi drar några, jag tror jag drar 2 till här innerst. Så där, då kan vi börja dra kablaget då. Och då har vi de här färdiga som följer med. Det är ju från DT4 till DT2. Så det är bara plug and play med extrahuscablage. Vill man ha positionsljus då i de här, det finns ju både vitt och orange. Så har du 2 extra kablar här då som sticker ut. Vit för vitt och gul för orange. Så det här är ju extrahuscablaget och det är anpassat för XBB. Så att det enda du gör här är att du klickar i reläet och klickar i den här i till exempel en LED-ramp om du har det. Och så har du
2 stycken plus och minus här då för att koppla till batteriet. Och nu har vi ju 4 stycken ljus, så att det här kommer ju gå till ena ljuset. Och sen har vi då andra delen av reläkablaget här. Som vi har 3 stycken sådana här 2DT-kontakter. Och samma där plus och minus. Och sen ska vi då koppla ihop den här blåa kabeln som kommer ut här ur relät tillsammans med den blå kabeln som kommer ut i den här då. Så då kommer XBB-relät skicka på här att nu är helljuset tänt, och då skickar den här även signal via den här blå kabeln då över till det här relät att nu är det extraljusen tänd. Så att då tänder den allihopa samtidigt. Och en väldigt smidig lösning, speciellt med det XBB, du slipper hålla på och leta signalkabel och så vidare. Så att vi kommer till det, men nu ska vi först dra de här kablarna då, så att vi får upp alla reläer och det i motorutrymmet. Så vi ska ta ner ena extraljuskabeln här då. Så att hitta ett bra ställe. Här fanns det ett bra hål för det. Matar in den där. Kopplar ihop de där. Och här har du ju, även om du vill koppla in positionsljusen, så har du ju en kabel för det här. Och det är även färdigt i XBB-appen på den här då, kabeln att koppla tända positionsljus på. Och de här 2 kablarna, de är ju också bara för positionsljus då. Skulle jag ha positionsljus på alla de här 4, då skulle jag behöva dra ett extra reläkablage till där, men det är ingenting jag hade tänkt nu i alla fall. Jag tänkte dra upp kablaget här i alla fall, så att inte kontakterna ligger så oskyddade. Det här är ju kablaget för positionsljus. Det är ingenting som jag hade tänkt koppla in när de sitter nu bakom i grillen, så att jag sätter fast dem här, och så om jag skulle ångra mig någon gång i framtiden så har jag i alla fall kablar från dem. Sådär, då är det dags att börja koppla in där, och det är ju extremt enkelt ska jag säga. Vi ska dra båda plus här till plusmatning. Tar vi från den här pluggen, och så ska vi ta jordar vi. Det gör vi den här lilla jordpunkten som finns här då. Börjar med att öppna den här då. Sitter på 2 stycken 8 mm. Då har vi några olika plintar här. Jag tänker vi ta från den här, för den här vet jag att det är alltid kräm i. Så där har jag fått dit kablarna här. Det är lite trångt på den här sidan, så jag drog ut den andra på andra sidan här då. Så nu kan vi sätta tillbaka skyddet här över då. Så nu når ju inte jordkabeln istället då, så att vi klipper upp det här skyddet då lite grann. Så får vi lite mer att spela på. Så. Lossar vi på jordpunkten här då. Och så även här lossat på de här 2 åttans för att få loss säkringsboxen lite grann. Så kan jag peta under jordkablarna här då, så att de blir inte är lika synliga. Sådär. Fått dem under där. Dra fast säkringsboxen igen här. Så tar vi XBB-relät. Stoppar in det i den här. Och så ska vi ta ut den här lilla blåa kabeln här då. Och tillsammans med den lilla blåa kabeln från det andra relät. Ska vi sätta ihop de här
Så att när XBB-reläet här då slår till, skickar signal att det är på, extraljuset på, så kommer även det här att tändas då, det andra kablaget. Här. Skala av den där lite också. Så smälter vi den här då med lite varmluft. XBB-reläet behöver ju sitta upprätt. Så där har vi fått bort lite kablaget, gömt undan det här och så har vi reläna. Så där är det klart här, då kan vi sätta in den här lilla XBB-dongen i OBD2-uttaget på bilen och så installerar vi appen och ser till att allting lirar och att den tänder på rätt signal. Och vill ni veta hur man gör det mer ingående, då klickar ni på länken i beskrivningen, för där går vi igenom hur man installerar den här och hur man går igenom på appen. Och det är en bra idé att testa så att det fungerar innan du sätter tillbaka stötfångaren. Så där är det bara att skruva tillbaka fronten här i motsatt ordning då. Så där är det klart och jag tycker det har varit riktigt snyggt. När de är avstängt så syns de knappt i och med att de är helt svart i grunden. Kommentera gärna nedan vad du tycker. Och extraljusen de köper du såklart på vfarts.se. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.